40. Pass upp. Öppna höger sten. Sten inne och sten inte. Pass upp. Lyft 30. Vänster sten in och stryper öppen ett halvlång. Upp. Öppen höger ett. Över livet fram smal. Vänster 2 minus. Med mig människa. Vänster 4 minus. Öppna till din lokkran 20. Pass upp höger 3 minus. Över lyft 30. Vänster 3 minus. Över lyft 100. Höger 4. Öppna. Över lokkran. Pass upp. Över vänster 2 plus. Kick. Kick in. Höger 2 minus. 60. Vänster 4. Pass upp vänster 2 plus halvlång över kran 50.